kanske kan säga så här: jag gillar dig och jag tycker du snäll och fin typ. Det måste ju börja med så här, ja. Hej, så då skriver vi hej. Moa och jag har en plan. Min syster Celine är kär i en kille som heter Victor. Men hon vågar inte säga det till honom. Så. Och sen, jag tror att jag är kär i dig. Ja. Du är perfekt. Vi ska skriva en lapp till henne som vi låtsas se från honom. Och då kommer de kanske bli ihop. Dig. Punkt. Och sen skriver vi typ så här, typ från Victor eller någonting sånt. Pussar och kramar från Victor. Ja. Med K eller? C. Vi kör med K. Okej. Okay. Och sen punkt. Mm. Så. Så. Perfekt. Hej. Jag måste prata. Jag tror att jag är kär i dig. Pussar och kramar från Victor. Men hur ska hon få lappen? Jag vet. Vi kan ju lägga den i hennes jackficka. Ja. Vad gör ni med min jacka? Vad håller du på med? Var du där? Inget. Alltså, varför har ni skrivit den här för? Vi vill ju bara hjälpa dig. Du vill ju bli ihop med Victor, eller hur? Det skulle du inte lägga dig i. Och hur ska den här lappen hjälpa, hade du tänkt? Vi hade tänkt så här. Om du hade läst den skulle du trott att Victor hade skrivit den. Och då skulle du våga säga att du är kär i honom. Och sen skulle ni bli ihop. Alltså, ni är gulliga, men en lapp gör inte att man blir tillsammans med någon. Låt mig fixa min kärlek i fred, okej? Hon behöver ju viss hjälp, eller hur? Ja. Vi måste hitta på något annat sätt.